Tänker du en petflaska eller? Ja, vi vill ha. Har du ingen glasflaska? Ja, men den här borde väl ändå... Ja, skär upp botten på den då. Idag ska vi skära flaskan. Och göra en egen tratt till spolarväskan. Jag är från Karlstad från början då. Det gäller att man är försiktig här på han som att det kapar fingrarna här. Så där ungefär då. Alltså kolla vad rakt den blev. På fri hand. Otroligt. Då kan han under. Fyller du tillbaka. Ja. Så. Funkar den bra? Den kommer inte direkt till användning, men vi vantar den istället. Eller kanske något annat. Det kan vara om man behöver gå på toa. Om man inte orkar dra ner byxorna, Johan. Den här som skrapa. Ska du ta stegen då? Kör upp fönstret där. Den tar vi. Då ska sådana här funka då. Konstigt. Ja. Det bästa är att man samlar ju upp snön i den här tanten. Då får vi ju, kan ha ju som lite nära vattenansamlare. Precis, eller så kan man ju ta med sig det inne i frysen. Och så har du slash färdigt sen. Precis. Ja, men det funkar det nästan. Vi testar här. Antingen så funkar Pioneer CD-skiva bra, eller vattenpass som man kan skrapa rakt. Det är ju mitt bidrag i vattenpasset där, och Tony kör CD-skiva. Ska vi se vem som vinner då? Vilket är bäst? Då ska vi se här. Dags för VM-skraparen här. Han börjar med vattenpasset. Troligtvis är det för att det har frysit i vattenpasset. Nej, inte bra. Inte bra. Det blir... Och så provar han CD-skivan. Är det CD-skivan? Oj! Den funkade. Ja, jag var nöjd med den. CD-skivan funkade. Kan ni se här också att det är lika som bär. Eller hur? Det är en viss likhet. Ja, det är någonting där. Så han vinkar till Annabelle. Så. Varmt. Skulle du kunna tipsa alla där hemma om att en CD-skiva är bra fönsterskrapa? CD-skiva funkar, men jag har faktiskt ärligt talat så, vet du, flera gånger skrapat rutorna med CD, gammalt CD-fodral. Det funkar också jävligt bra. Men vattenpasset, Viktor, det får du minus på. Synd. Så vi spelar skivan nu då som... Vi har ingen CD, jo det har vi, men det är ingen bra. Den skivan är... Den är repig. Ja. Ja, jag tror att på den det var Ice Baby på den. Ja, det var bra. Fan vad bra! Ja, men det var min fel. Ja, jag tyckte det stod så bra. Ja. Men det här funkar ju, nu är det utan ren i alla fall. Ja. Då tutar vi vidare. Yes! Känns det att se det igen? Ja, jag vet inte riktigt. Lite sådär kändes det just nu. Så att jag åker hem igen.
gå ner till källaren. Ja, när jag var där nu sist så var det ju någon som visslade. Och hon berättade ju han att hennes pappa hör ju någon här nere. Att han går upp. Alltså, nu är det lite mörkt här. Jag ska tända. Men har du någon? Nej, jag kan köra med. När jag står här så är det här. Och då är det där bort i hånden jag hittar. Uff, så var det så obehagligt. Jag bara fort upp den här och så gick jag upp. Alltså jag, som sagt, jag är inte med jag, men jag känner så här av att det är någonting här som inte vill ha en här. Och varför vet jag inte om det är att han vill vara själv kanske. Nej, vi har inte kopplat in någonting där. Men Högström, där är bordet. Ja. Åh, det är tjejer där, tror jag. Ska jag kolla? Ja. Och, eller, la vi på dem i last här? Nej. Spännande start nu då. Mm-hmm. Ja, det sitter en hel i den. Den är hel. Ja, vi ska tillbaka en minut. Han är uppmärkligt roligt med. Där sitter ju huvudskåpet. Jag tror det är en som har gått där i. Vi skapar lite. Det är lite snö i fickan. Det är lite snö in dit. Men där har vi orsaken, tror jag. Det ser du väl. Problemet. Ah. Oh. Det är lös. Det är sig. Ja, bra. Nu får jag se hur vi fördelar upp det lite grann och börja. Jag kan gå och sätta mig. Viktor, du ska få du vill ju hela tiden lära dig saker när vi kör. Mm. Så jag tänker vi tar en laddning av SLS och ihopmontering av SLS. Mm. Vanlig platta. Sätt i kameran där. Så. Sen är det så att det är en USA-kontakt på den här. Mm. Så behöver man ha en liten adapter emellan. Så. Mm. Så lägger du den på ladd här borta. Så. Sen är det ihopmontering av det här. Och då behöver man ett handtag. Man behöver en enhet. Och sen behöver man hela den här också. Hela grejen. Tar man handtaget. Sätter i den skruven som är där. Sitter inte rörat på det här handtaget. Jag har lite olika handtag till dem, men på den här är det så här. Så. Den skärmhållaren ska alltid sitta i den skruven som är där. Mm. Så. Sen gör vi så, vi sätter alltid på en fot också, för då kan vi ställa den. Ja, just det.
Ja, det kan vara skönt, för den är ju ganska tung, va? Den är brutalt tung. Sen, när man ska ladda den här, och det behöver vi också göra. Då är det... Allting åkte nu när jag skulle visa detta. Varför. Då är det så att då slår man på den här egentligen. För den måste vara på när man laddar den. Och sen i med den. Mm. Och sen har jag lappen på den också, givetvis. Ibland är lite tjurig den här jävla amerikanska konnektorn. Så. Och sätter den på ladd också. Full ladd. Full ladd på alltihop här nu. Nu ska det vara en... Tar du inte upp den i lådan? Låter den i lådan? Ja. Klämma. Nu är den i botten här, tror jag. Nej, du har inte lagt den här, Victor. Du har lagt den någon jag annan. Har inte lagt den där. Nej, för då tror jag att den är. Då tror jag att den är. Fan, om du har rätt nu. Men kolla, det låg där. Men jag säger det precis, för jag nämnde det för Johan innan, att jag skulle haft en liten egen låda med alla mina grejer som jag har på riggen. Så jag vet precis vad jag har det. Men en sån låda som du hittar den i kanske. Det passar ju inte. Blir jag lite nervös här. Mm. Den kanske ligger där också. Det finns flera grejer. Jag ska göra en egen låda där, Victor. Ska jag Victors låda på den. Mm. Ja, det är om man skulle få bort ljuset lite mer ifrån den vita stolen. Kan du göra det? Ja, den behöver inte stå där. Men du kan nog nästan flytta den andra stolen mot den vita lite. Så, det blir bra. Det är suveränt där. Ja. Jag fick inte den, men jag körde hela jävla den. Där är det igång. Kommer en sån liten röd punkt där, vet du, hur många veckor. Så det är igång den. Vi vill ju foka på liksom dörrarna. Va? Var det en kabel? Alltså jag tänkte på golvet, eller? Ja, det kändes så. Ja, men det har vi bra vinkel på. För det är ju det vi vill se liksom. Absolut. Jag tar min telefon. Källaren, kan vi inte göra mycket mer? Källaren kan vi inte göra mycket mer? Jag har för mig att er bild förra gången var mer... Alltså att man inte fick med hela trappan. Nej, va? Jag har berättat hur jävligt norr står det. Och den är också bra. Det är bara den som ska upp lite grann. Och då går vi upp den då. Gör det. Ja, kör upp lite, får vi se. Ja. Ja, mycket bättre. Den med. Vrida lite vänster. Ja, den... Vad fan är det i vägen då? Nej! Är det någon lampa i vägen där, eller? Jag vrid tillbaka då! Det blir bra! Ja! Ja. Jag går och ställer mig längst in i hörnerna. Var det jävliga kvar då? Källan. Det
Ja, precis att det gick där. Den är lite... Den har någonting. Fan, det är lite Conjuring över det här. Här måste man ju för fan... Nej, men det går. Och hit ska vi inte, eller? Va? Det är mycket mer här inne. Och jag ställer mig i detta hörnet sen då kanske. Ja. Då så. Då kan vi börja sända live. Alltså, jag vet inte vad det är, om det är att man tänker att man är tillbaka hit eller någonting, men nu börjar det ungefär som det började sist, att jag börjar få värk precis under hjärtat och så går det som en båge över bröstkorgen. Någonting säger att ungefär så det började sist. Niklas är ju inte alls bra, han ligger i bussen, det är han som brukar göra sånt här annars. Och han är helt utslagen. Så att, ja, vi får se vad som händer här nu. Det här är båda inte gott inför kvällen, vi, många timmar vi ska spendera i huset här. Usch. Jag känner mig full. Jag känner mig släp. Jag har tagit Alvedon och schemen, den går inte ner. Nej. Men det var en grad här ute. Jag tror jag kommer jag in så ja, kommer jag kanske bara vara med i stånden. Så jag tror jag ni får bära ut mig. För min kropp säger stänger ner. Jag det är ingen ambulans, för det låter ju inte alls bra. Nej, det är så. Ska du åka in? Himlen är så jävla hög bara. Då tycker jag ringer till två ja. Som åker och plockar in. Ja, jag tycker också att man säger att man har kollapsat. Ja, nej, men då ska jag inte sitta och så. Då är det bättre att åka in till sjukhuset. Mm, faktiskt. Det är så här, går jag och lägger mig så sover jag. Jag har inte alltid vågat stå. Jag tog mig hit. Jag vet inte så fansk. Men du då? Du börjar ju känna av. Ja, jag kände innan, men det... Vi kastade ut han! Ja, jag fick gå ut en stund, så var jag här bort, här en stund, satt här. Jag flyttade om alla kamerorna med, jag vill inte ha det så. Nej. Men kan vi inte komma på någon plan då? Vi gick med en liten stund i början. Jag vet inte om vi ska bära utan att... Nej, men en liten stund. Pratar inte jag i tre timmar. Nej, men om jag säger att om jag ska gå in i huset så kommer jag på lapsen. Jag har inte provat. Se till att filma bara. Jo, men du får inte heller för jag, alltså, hur känner du dig? Jag känner mig full. Jag har sveben att du blir blind eller? Jag vet inte om det är en Vilma kommer fråga hur mår du? Jag ska. Det är helt sjukt. Vänta nu. Pussar vi på? Men gud. Ja. Det kan bli. Det är inte bara feber, det där. Gav han någon healing? Nej, jag kom bara och frågade. Hur har han mått det? Du måste prata med andra. Har du några kristaller? Ja. Ska jag ta fram lite? Ja, ta lite vigvatten på honom också. Ja, det kan man ju. Ta vigvatten och kristaller. Ja, jo, men det är ju det. Ska vi se, vad har vi? Hokus pokus väska. Testa sådana här. Det kanske är det som är. Du har ju varit med sånt här förr. Du vet hur bra det blev sist. Kommer du ihåg hur det var sist? Då gick jag ut. Jag gick ut och så stensomnade jag i sängen. Ja, precis det jag ville göra. Jag gick och spydde och så gick jag bara stensomnade. Men du var inte kontakt på bara ett dygn sen. Nej. Går du vänster? Det går det. Stänger du den på golvet? Vänster. Ja.
Vad är det han får nu, Vilmar, kan du säga? Ja, nu har han obsidian, den svarta. Det tar bort allt skit du har runt dig. Alltså den är jättekraftig. Och det där är en bergskristall slash rökvarts som jobbar mycket med andevärlden. Och att vi ber om beskydd från andevärlden med den. Så att det ska du ha. Och sen så har vi vigvatten då, heligt vatten. Grejen, nu blundar du bara så kommer jag ha i din, lite i ditt ansikte. Så bara ta in det och så lägger jag beskydd. Och låt det liksom droppa i ansiktet. Smudge, så det är salvia och Palo Santo, så att vi renar auran. Och sen så lägger jag händerna på dina axlar och så försöker jag hila samtidigt. Nu har jag lagt ett beskydd, men fortfarande så att du kan vara öppen. Alltså du kan fortfarande känna sådär, men du har jättemycket skydd nu från guider och änglar och allt vad det är. Men det var definitivt någonting. För att det kom ganska fort när jag la händerna på att det kom in i min kropp istället. Och att det liksom transporterades. Var den där platsen då, eller är det något skit han har släppt mig? Nej, jag känns som att det är platsen alltså. Mm. Men just det att... Jag har inte känt av någonting, alltså jag har känt mig helt tom bara. Inte en enda känsla över någonting här inne. Mm. Ingenting, det är det som är så konstigt, men det måste vara platsen. Mm. Och sen också att det blev förändrat när jag kommer och frågar, oj hur mår du? Det är helt coolt. Ja. Jag känner på mina ögon öppnas ju mer. Mm. Ja, exakt. Men nyss kunde jag förstå inte så när jag vaknade. Nej, mycket piggare ut. Mm. Men vad fick du känsla av att det var för någonting? Alltså typ, jag fick en manlig, en gubbe. Alltså riktig gammal surgubbe. Så här, sån känsla. Du har inte dig att känna av. Spontant. Men du var liksom en sur entitet eller surgubbe som var in i mig och sen in. För det blev att jag drog den till mig sen tillbaka in i huset. Så nu är den inne i sig? Ja. Så att det kommer förmodligen kännas bättre. Men det är ju det. Ja. Därför för det måste man prova att äta någonting. Ta en pannpizza för dem. Ja. Mm. Det är massa bröd i det. Åh, rätt skumt. Ja, jag vet inte. Jag har ingen aning. Det här var det sjukaste jag har. Mm. Nej, du ser helt. Nu ser du ju normal ut. Ja, nu känner man ju pink. Du var ju helt röd i ansiktet. Det var ska du vara med? Ja, jag kan lägga dem i. Ja, men du är med nu ju. Då ser man ju både blicken och... Nej, men det är jättebra att det kan funka på alla olika håll. Jag vill inte gå in dit och bara kollapsa, jag vill ju köra några. Jag har ju tagit sådana hit. Det är jättejävla sjukt. Jag tror också att energin, vad det nu är och vilka det än är som är där inne, att det som jag tror har påverkat dig, den energin reagerade när du sa att du... När vi började säga att vi ska ringa ambulans. Ja, precis. För att då blev det så här, nej, han ska ju in för fan. Ja. Det är ju han vi ska påverka idag. Det var så sjukt. När du sa det också, när Tony sa det, så känner jag hur kylan börjar komma på pannan. Alltså jag bara, vänta, fan. Ja, det är som att någon har hållit tag i dig liksom hela dagen. Ja, det är bra. Nu fick vi bort det och vi fick bort det sista. För att febern kom ju inte förrän vi kom hit. Nej, precis. Nej, du har inte haft någon feber innan nu då. Jag låg där och jag sa till sådana, känn på min panna. Alltså det känns som att jag brinner upp. Jag låg med täcke och kläder på. Och låg och bara skakade.